Välkomna till dagens föreläsning som arrangeras av Samfundet för Sverige och Färöarna. Jag har blivit inbjuden att prata om traditionellt kosthåll och nutida kosthåll på Färöarna. Jag har kallat den här föreläsningen för Färingars förtjusning i fermenterad fisk. Och det var ju inte svårt att lockas att använda en allitteration på det sättet, men jag vill väl understryka att alla färingar gillar inte fermenterad fisk. Men jag vågar också påstå att fermenterad fisk är populärt på Färöarna. Många människor äter det. Och det är verkligen en riktigt traditionell kost om man vill. Jag kommer att ta upp lite olika aspekter av färöiska kostvanor. Bland annat vad det är för råvaror man har och hur man tillagar. Och vad det är för rätter man gör maten av. Färöarna tillhör ju de här nordliga kulturerna. Och det är ju ett väldigt speciellt klimat och så som också begränsar tillgången på råvaror som finns där. Man är framförallt hänvisad till animalisk och marin föda. Vegetabilier har historiskt sett inte spelat så stor roll, även om det förekommit viss spannmålsodling och sådär. Jag kan också säga att vår kunskap om färiska kostvanor, färisk måltidskultur, bygger till stor del på dels de traditionella historiska källorna som vi har tillgång till. Det finns en rad källskrifter som ofta behandlar också vad det matvanorna på Färöarna. Dessutom har etnologer under 1900-talet dokumenterat färiska kostvanor och måltidsvanor. Från svenskt håll kan jag nämna Alfa Olsson som gjorde fältarbete på Färöarna 1952. Och det användes också i hennes doktorsavhandling 1958 om allmogens kostvanor. Det finns en hel del referenser till Färöarna i den. Ragnar Girlov gjorde en del dokumentation av olika redskap och som också hängde samman med kosten och bearbetning av råvaror. Förtjänar att nämnas. Men framförallt är det John Pauli Jonsson, den färiska etnologen, som har skrivit en lång rad arbeten. Sammanfattade det 2014 i ett tvåbandsverk om färisk mat. Den är på färiska. Och han har ju också i sina olika lokalstudier och studier av fiskare också dokumenterat deras matvanor. Det finns en del medicinska undersökningar från 1800-talets mitt och fram till idag som också beaktar färiska kostvanor. Panum på 1800-talets mitt, han var ganska negativ till de färiska kostvanorna, medan en större expedition under 30-talet var mer positivt inställda till de matvanor man hade. Och att det var bra för folkhälsan på Färöarna. Och nu under senare år så är det ju framförallt miljögifter som man har undersökt. Och hur det kommer in via kosten. Men i övrigt så är det ganska ont om den här typen av undersökningar som vi har i Sverige. När det gäller matvanor. Här finns ju nästan alla olika aspekter av våra måltidsvanor, konsumtionsvanor och fritidsvanor och måltidsordningar. Och det finns mycket statistiska undersökningar i Sverige. Det saknar vi från Färöarna. Däremot så har vi då mera konkreta studier som bygger på observationer. Och de som bland annat etnologer har bidragit med. Och som finns också i lokalhistoriska litteraturen kan man hitta en del. Ja, men då sätter vi igång här. Det är 17 befolkade öar som med en befolkning på cirka 50 000. Och
Ska vi titta på vad de äter. Om man letar efter färisk mat i Sverige, i svenska livsmedelsbutiker, så hittar man numera ganska ofta lax som är importerad från Färöarna. Det odlas ju lax, och det odlas lax i ganska stor omfattning på Färöarna. Det minst 25% av fiskproduktionen på Färöarna är numera lax, odlad lax. Det har också tillkommit havsöring under senare år. Men den här laxen når även europeiska livsmedelsbutiker, och däribland Sverige. Och numera ska ju fisk vara ursprungsmärkt, så då ser man att den kommer från Färöarna. Och den finns tillgänglig färsk, och den finns tillgänglig fryst, och den finns också tillgänglig olika tillagningar. Men i övrigt så är det ganska ont om färiska råvaror tillgängliga i svenska butiker. Man kan hitta torsk. Man tittar på ursprungsbeteckningarna på fryst fisk, så kan det ibland stå att de kommer från Färöarna. Och jag har en gång i en ICA-butik här i Uppsala sett en hel sillhaj som låg i fiskdisken och som kom från Färöarna. Så det kan hända ibland att det dyker upp lite annorlunda saker. Men i övrigt är det ganska ont om färisk mat i svenska livsmedelsbutiker. Vill man uppleva autentisk färisk mat, så ska man ge sig till Färöarna. Det som präglat tillgången på råvaror på Färöarna är ju de lokala ekologiska förhållandena och klimatförhållandena. Vad gäller klimatet kan man kort sagt säga att det är ett atlantiskt klimat som det är ganska varmt på vintern jämförelsevis på grund av strömförhållandena. Så det når omkring 0 grader, och ofta så ligger det på 3-4 grader vintertid. Och sommartid så blir det inte varmare än 13-14 grader. Någon enstaka gång kan det bli lite varmare. Men det är ungefär det temperaturspannet man rör sig i. Dessutom så regnar det. Jag tycker ibland att det regnar varje dag. Och det gör det nästan. Det är en väldigt stor nederbörd på Färöarna. Även om man kan uppleva soldagar när man är där under sommaren. Det här klimatet begränsar ju också möjligheterna för exempelvis odling. Istället har man varit hänvisad till dels domesticerade djur som har bidragit med livsmedel. Och det som är mest påtagligt, och det som man ser överallt på Färöarna, det är fåret. Det är en lokal fårras, en lantras, som hålls på alla öar och som man numera nästan uteslutande tar köttet ifrån. Tidigare så utvann man också ull från fåren, men det är i stort sett övergivet. Det är alldeles för kostbart att ta tillvara på ullen. Det här är utgångsfår, så att de vistas upp i fjällen och på utmarkerna större delen av året, och de kommer in i bygderna på vintern. Ibland till förfång för sådana som försöker att ha lite trädgårdsväxter och sådär. Så man sätter upp staket så att de inte ska tränga in i trädgårdarna. Men vintertid ser man då får som kommer och går ner i bygderna. Man har cirka 70 000 får på Färöarna, och det är det som man menar är det maximala antalet får som man kan hålla. Det finns en bestämmelse som utfärdades under medeltiden som kallas fårbrevet, och som reglerar hur mycket får man får ha. Redan då uppger man att man inte ska ha mer än 70 000. Så man menar att den färöiska marken, den kan bära 70 000 får, inte mer. Det har man försökt att hålla sedan dess också. Nu slaktar man bort cirka 40 000 lamm på hösten, så att det är en mindre antal över vintern. Men man tar tillvara på allt ätbart från fåret.
kött, inälvor och fett och blod. Så det är en viktig livsmedelsproducent. Fårbetet präglar ju också landskapet. Det är ju ett kulturlandskap, det färiska landskapet. Och det är starkt präglat av bete. Och det ser man när man åker omkring. Och är det inte präglat av bete så är det präglat av höproduktion, för att man vill ha vinterfoder till fåren. De små områden som odlas på Färöarna, cirka 5% av den totala arealen, är till för framförallt höproduktion. Ett annat viktigt husdjur är ankan, som har funnits sedan medeltiden på Färöarna, eller sedan vikingatid i själva verket. Och man menar att den lokala lantrasen som fortfarande finns där härstammar från de första ankorna som vikingarna medförde. I varje fall så är den anpassad till det färiska landskapet. Den samlar sin egen mat, den betar gräs. Och den är ganska variabel i utseende och storlek. Man har haft den för äggproduktion, och det har man väl fortfarande i viss mån. Och dessutom så äter man köttet, och numera äter man anka framförallt till jul. Jag ska återkomma till det. Den andra tamfågeln som man håller är gässen, och de ser man ju ofta som betar i landskapet nära bygderna. De har man också tagit ägg ifrån, men framförallt så tar man köttet, det är köttet man äter. Och torkad gås är en delikatess som är mycket gammal maträtt. Och som man fortfarande kan uppleva på smörgåsbord och liknande. Annars äter man gärna gäss till jul idag. Det finns en viss motsättning mellan fårskötsel och gåsskötsel. I vissa bygder tillåter man inte gåsskötsel, för man menar att gässen är menliga för fåren. Så man vill inte tillåta att det ska finnas gäss i de här bygderna. Det här rör sig också om en lantras som också har sitt ursprung från, förmodligen från vikingatid. Det egenartade med den här, det fina med tamgåsen på Färöarna, det är en ganska liten gåsras, är att den ruvar sina egna ägg, vilket numera är ganska ovanligt bland gäss i Europa. Och dessutom så förmår den att försvara gässlingarna mot korpar, som ju är den enda fiende de kan möta i utmarkerna idag. Det finns naturligtvis också höns, och det finns en gammal lanthöna. Men det är inte så där. De präglar inte bygderna på samma sätt som gäss och ankor gör. Odlingsväxter är det ju mindre med. Den äldsta odlingsväxten på Färöarna var sannolikt kvannen, och det rör sig om bergskvannen som man tog ned från fjällen och sen planterade i särskilda anlagda gårdar, trädgårdar i bygderna. Och från kvannen så tog man tillvara på skälken som man kunde bereda på olika sätt. Man säger att den ska vara C-vitaminrikt, och därför har varit en viktig C-vitaminkälla för färingar, men därom tvistar de lärde. Det är nog snarare så att den färiska kvannen är väldigt fattig på C-vitamin. Nu ser man odlingsrester ibland, som det här, som på den här bilden. Men gamla kvanngårdar är numera försvunna. Fortfarande vid förra sekelskiftet fanns det kvanngårdar i bygderna, men numera finns de kvar som någon slags kulturrelikter, kan man säga. Och sen finns kvannen kvar, fortfarande förvildad då i vissa bygder. Det finns en kvanne som växer vid strand också, strandkvannen, och den anses inte vara ätbar överhuvudtaget.
Nu har kvannen ersatts av rabarber och det började i förra sekelskiftet. Och då var det en kampanj för att man skulle odla rabarber. Och det rör sig om samma sort som vi ofta återfinner i Sverige, Victoria. Och den visade sig vara väldigt lämplig för det färiska klimatet och för färiska jordförhållanden. Och ger ganska riklig skörd. Problemet är att hitta på någonting man kan tillaga, men eftersom sockret har blivit billigare och tillgängligare så försöker man att utveckla rabarbern som livsmedel. Framförallt gör man saft och sylt och marmelad av den, men och också använder det i bakverk. Men och man ser rabarber, inte i alla trädgårdar, men väldigt många odlar den. Och den ger riklig skörd. Potatis är också en odlingsväxt där man kan använda gräsmattan utanför huset och odla. Eller som här i sand, in vid stranden. Någonting som man utvecklat under senare år. Men potatis kom in på 1800-talet och möttes väl till en början med en viss misstänksamhet. Och det finns uppteckningar som visar att många överhuvudtaget inte vill äta potatis. Men redan i början av sekelskiftet så hade potatis blivit en integrerad del av kosthållet. Och då, därifrån har vi uppteckningar där folk säger att de inte kan undvara potatis i en måltid. Det har blivit ett inslag som man måste ha. Och då har också potatisen hunnit ersätta rovorna som man odlade tidigare. Och kålrötter som man också sa. Tidigare odlade man ju också korn. Och det var ju viktigt för att kunna göra bröd. Ett slags enkelt bröd som man gjorde i glöden i härden. Men kornodling upphörde under 1900-talet successivt och är nu helt försvunnen. Och istället är man hänvisad till att importera mjöl. Och det har man gjort också under långliga tider. Även förr kunde man, när man fortfarande odlade korn på Färöarna, så importerades vissa mängder vetemjöl och rågmjöl till Färöarna. Annars är odlingen inriktad på höproduktion. Och det syns tydligt här i landskapsbilden. Och som jag nämnde tidigare så är i stort sett hela den uppodlade ytan på Färöarna, den är till för höproduktion. Och det är för att kunna förse framförallt fåren med vinterfoder. Det finns ju också viss mängd nötkreatur och det har också funnits allt sedan vikingatid på Färöarna. Och för dem har ju höproduktionen varit väldigt viktig eftersom nötkreaturen stod stallade under en ganska lång vinterperiod. Även om de släpptes ut tidigare än i Skandinavien just för att de skulle komma åt det åtråvärda gräset då som började växa upp. Människor bor i bygder eller i städer. Ungefär hälften av befolkningen bor i bygder och den andra hälften bor i de större samhällen eller städer som finns, framförallt Torshamn och Klaksvik. I många av de här bygderna har det numera en pendlarbefolkning. Alltså man reser varje dag in till Torshamn eller Klaksvik eller andra större bygder för att jobba. Tidigare fanns det små livsmedelsbutiker i alla de här bygderna, men i stort sett. Men det är numera försvunnet. Men i de större bygderna finns det alltjämt. Och det har ju kommit också livsmedelskedjor som etablerar sig där det finns större ansamlingar av människor. Ja, ett exempel på traditionell färisk kost är ju grindvalskött.
Och grindvalen har man ju jagat i alla tider. Det finns belagt i de äldsta arkeologiska materialet. Det är ju numera lite kontroversiellt det här med grindvalsfångst. Ur Färöers perspektiv är det framför allt den höga halten av gifter och tungmetaller som är problematisk. Det har väl lett till att åtminstone vissa kategorier undviker idag att äta valkött, och i synnerhet då späcket, som där finns höga ansamlingar. Men det traditionella sättet att äta det här grindvalsköttet är ju att koka det tillsammans med fettet och äta det färskt, och sen kan man också då konservera det genom torkning. Bevara det på så vis. När en grindvalsflock har drivits in och avlivats så fördelar man ju köttet enligt väldigt speciella regler som gör att i stort sett alla kommer åt det här köttet, så man får sin andel av det. Det är ingenting som man kan köpa i handeln, utan det här handlar om en slags husbehovsjakt. Som gör att det är tillgängligt för många människor i en och samma bygd. Numera så kan man hitta torkat grindvalskött på smörgåsbord. Det har blivit serveras nästan som en slags chips faktiskt, som man kan få. Och det är den formen som också turister eller besökare normalt kan få möjlighet att smaka på grindvalskött idag. Det kan finnas i vissa restauranger också i den formen faktiskt. Fåglar har ju också spelat en stor roll traditionellt när det gäller livsmedelsförsörjningen. Och det är en mängd olika sjöfåglar som man har jagat. Man har fångat på olika sätt. Framförallt är det ju alkor. Allt från garfågeln en gång i tiden, men den utrotades ju under 1700-talet. Sillgrisslor, tordmular, tobisgrisslor och lunnefåglar har ju varit viktiga. Dessutom tretåig mås har man också jagat. Nu har ju en hel del av de här alkorna minskat och jakten har också begränsats. Det är inte alls tillgängligt på samma sätt som förr. Bara på 30 år så har det blivit ovanligare att få sillgrisslor eller lunnefåglar. För 30 år sedan kunde man fortfarande få det på restauranger. Jag vet inte om det är möjligt längre. Det som har ersatt alkorna under 1900-talet i stor utsträckning, det är ju stormfågeln, som från att ha varit en ganska liten population i början av 1900-talet väldigt snabbt växte till och numera dominerar fågelbergen. Det är en elegant flygare, men den har en tendens att ta över fågelbergen när den väl etablerar sig där. Och den jagas också i stor utsträckning. Numera jagar man bara ungar som precis har hoppat ur redet och som ligger på havet. Och de är så tunga att de inte orkar flyga, och då kan man håva upp dem. Numera så fångar man 100 till 150 000 stormfåglar varje år, varje säsong. Och naturligtvis innebär det att det kan utgöra en ganska betydande andel i kosthållet idag i vissa hushåll. Den är ju fet, det märks ju också när man tillagar den, för det blir ett tjockt lager av fett i botten på grytan. Det har funnits vissa utbrott av papegojsjuka hos stormfågel, det var särskilt på 30-talet som man noterade detta, och det innebar också att
särskilt gravida kvinnor drabbades och kunde till och med avlida på grund av papegojsjukan. Och det var något som man upptäckte på Färöarna, och det sambandet mellan fåglar och människor av sjukdomen då. Så fortfarande är det väl så att kvinnor undviker att ta bort fjädrar och rensa stormfåglar. Utan det är en manssyssla i första hand. Men det är ofarligt att äta den stekta fågeln. Jag säger. Man behöver inte, om man bjuds på det så behöver man inte vara rädd för hälsan i alla fall. Att samla ägg är ju något som man traditionellt har förknippat Färöarna med. Det finns ju en mängd gamla filmer som brukar visas när man ska beskriva traditionell färiskt liv. Där man klättrar ner med hjälp av rep i fågelbergen och samlar grislägg. Det är i stort sett försvunnet idag. Men hobbyn att samla ägg finns kvar. Det finns några lag som ägnar sig åt detta. Men numera så är det i första hand stormfågelägg som man plockar. Och om man sedan konsumerar dem, det vet jag faktiskt inte. Men den gamla äggtäkten som var betydelsefull i vissa bygder är försvunnen idag. Som man tar tillvara på allt från de djur som man utnyttjar som livsmedel. Och blod till exempel är någonting som man tar från fåren. Och av det gör man blodkorv som man fyller en mage med en massa av blod och rågmjöl och även sötningsmedel till exempel i form av russin eller sirap. Och man, på vissa håll så serverar man också blodkorv med sirap till. Och det är inte konstigt än att vi äter lingonsylt eller äppelmos till kötträtter och även till blodpudding i Sverige. Så. Numera så köper man ofta sin blodkorv i livsmedelsbutikerna, men den är lokalproducerad. Inälvorna har man ju tagit tillvara, lever, njure, hjärta. Och det kan man tillaga en mängd olika spännande rätter med. Inte minst grytor. Den brunsåsen, den allestädes närvarande, är ju viktig. Och det ska vara rikligt med sås i en rätt. Och här ser ni vad jag åt förra nyårsafton faktiskt. En gryta som består av inälvor och med brunsås. Alldeles utomordentlig spis. Fisket är ju också viktigt. Tidigare så var det ju ett kustnära husfiske. Och man kunde stå in vid stranden på klippor och fiska sej till exempel. Och man kunde fiska, ge sig ut i små båtar av det här slaget och fiska torsk och en rad andra fiskarter. Numera så är det ju ett kommersiellt fiske när man ger sig ut på de stora haven med hjälp av trålare och fångar fisk. Men det gamla husbehovsfisket lever ju kvar i viss mån och, som en slags hobby och någonting som äldre människor kan ägna sig åt för att få in fisk till det egna hushållet. Och i de studier som har publicerats av pensionärers kostvanor så visar det sig att just fisk utgör en viktig del av kosten. Det är ju intressant att i äldre ordböcker så framgår det att man känner till ett väldigt litet antal fiskar runt Färöarna. Att jag vill minnas att ett 20-tal olika arter som man urskiljer i den folkliga taxonomin. Och
Det var ungefär de fiskarter man kände till då som fanns runt Färöarna. Och hälften av den kunde i alla fall användas som livsmedel. Något som man inte ser idag är ju rocka till exempel. Det var tidigare en del av kosthållet. Torsk är ju den viktigaste fisken. Och den heter ju just fisk på färöiska. Och den fångas och fångades i stora mängder. Dels in vid Färöarna och numera då ger man sig ut i Barents hav för att fånga torsk. Och inom husbehovsfisket då så tas ju torsken hem för att rensas och användas numera då som färsk mat. Man steker eller kokar eller tillagar olika rätter av den. Och sen kan man också ta tillvara rommen och huvudet och läpparna och kinderna som ansågs och anses fortfarande av en del som läckerheter. Men ett populärt sätt att ta tillvara torsken, det är ju att vindtorka den. Och det gör man utomhus fast under tak. Och det här är en konst att torka den på rätt sätt så att den inte blir förstörd, inte maskangripen och så. Och sen ska den genomgå olika stadier. Och under den här torkprocessen så sker en fermentering, en jäsning av fisken. Och det åstadkommer en smak som man eftertraktar. Fisken blir rest, säger man. Och av fermenterad fisk som man sen kan, när den har nått ett rätt stadie, kan frysas ner och bevaras till för senare konsumtion. Eller den kan man då koka så att den blir mjuk igen och äta. Och det äter man ofta till middag tillsammans med potatis. Här ser ni en tallrik, just fermenterad torsk, rester ur fiskur. Och det ska man äta tillsammans med fett. Numera kan man väl säga att det vanligaste är att äta med gatnatorg, det vill säga talg, en slags talgsås helt enkelt, som man häller på fisken och potatisen. Tidigare och en del hushåll så åt man det med en speciell korv som man gjorde av fårets ändtarm som man fyllde med talg. Sen bevarar man det i salt och så kokade man upp detta till sin måltid. Man kunde äta den här korven eller spärill, kunde man också äta som ensamrätt eller ha som pålägg eller på brödskiva. Men det var inte ovanligt att man åt den på samma sätt som här. Man äter korv här som är potatis helt enkelt. Men ofta gärna till den här fisken. Den här spärrillen har blivit ganska sällsynt. Det är inte så många som längre gör den. Och de som gör den har inga svårigheter att få avsättning för den. För det här är en slags nostalgimat också som många saknar idag. Här ser ni en annan typ av spärrill som man serverar gärna till potatis. Som är gjord på samma sätt av en ändtarm som man fyller med talg. Men man har också lever, man har njure och man har hjärtat och rent av köttbitar i den. Man kan säga att det är en lite matigare form av spärrill. Och den är specifik för Suderö, för den sydligaste ön på Färöarna. Äts och uppskattas framför allt där. Och det har blivit också en sån där rätt som man idag är ganska stolt över och det finns hemsidor om vad man kan
försöka, var man kan köpa den och så. Men det här var en typisk middag då med fermenterad torsk med talgsås och potatis. Till den där spärillen kunde komma fram också till jul. Tidigare så var det uppskattad julmat att äta just fermenterad torsk och potatis nu och just spärill på julafton. Och fortfarande lär man göra det på de nordligaste öarna, men det har i allt större utsträckning ersatts av anka. Om fisken får torka ännu längre genom den här fermenteringsprocessen och sen fortsätta torka, så blir det ju torkad torsk av det här. Och det är idag ganska exklusiv mat. Kostar, har ganska höga priser som ni kan se om man köper den i en livsmedelsbutik. Det tillverkas fortfarande på Färöarna. Också så att man kan köpa den i livsmedelsbutiker. Men allt oftare så ser man att det är torkad torsk från Island som säljs. Man äter den tillsammans med potatis och sen gärna med smör då, som man har som någon slags fett till torsken. Man kan äta den i princip som en smörgås också om man vill. Utan potatis. Tidigare så åt man den här fermenterade fisken, torsken, till jul. Men numera har det under 1960-talet och framöver i stor utsträckning ersatts av dansk-inspirerad julmat. Det vill säga framförallt anka. Därtill får man rödkål och också karamelliserad potatis. En del har gäss eller gås, stekgås. Och ibland kan man se kalkon faktiskt. Men anka är nog det mest populära. Och då är tillgången på anka begränsad på Färöarna, så man får ju importera från andra länder. Och däribland är Sverige, intressant nog, en viktig exportör till Färöarna. Vi äter inte så mycket anka i Sverige, men de ankor som föds upp här exporteras till andra länder. Däribland till Färöarna. Så ser ni att det serveras rödvin här på julbordet. Och det får man väl säga ett innovativt inslag också. Att det är nog de senaste årtiondena där rödvinet har börjat komma in i kosthållet. På samma sätt som i Sverige har blivit populärt att dricka ett glas till maten. Det här är ju väldigt fint kött. Det är alltså fermenterat och torkat kött. Så när man har slaktat sina får på hösten så hänger man upp dem i speciella vindbodar, vindhus som vinden kan blåsa rakt igenom. Och på så sätt åstadkommer man en torkningsprocess. Den börjar med att den fermenteras och den blir rest, och sen fortsätter torkningsprocessen så blir den helt torr. För den heltorra köttet äter man rått som smörgåspålägg eller som del av en middag med potatis till exempel. Medan den här fermenterade, som har en väldigt distinkt smak, kraftig smak och också doft, den kokar man i allmänhet. Och det är av färiska får som man gör den här torkade eller fermenterade köttet. Det importerat får duger inte till det. Och man har en viss uppfattning om att speciella bygder ger extra gott kött. Om det beror på vindförhållanden där eller om det beror på fåren och tillgången på det bete de har haft, det är lite oklart. Det här är exklusiv mat. Ska man köpa det här, vilket man kan göra, så kostar det ganska mycket. Det är höga priser för torkat lammkött. Så lyckliga dem som har tillgång till det själva.
Konsumtionen av lammkött är hög. Och en söndagsstek består ofta av en lammstek. Och efterfrågan är mycket större än vad den lokala produktionen av lamm kan tillgodose. Så därför importerar man ofta isländskt och nyzeeländskt lammkött. Konsumenterna själva som är vana vid det färiska köttet, de menar att det isländska och det nyzeeländska köttet är underlägset i smak. Det är ju helt andra betesförhållanden. Ett färiskt får måste ju klättra i bergen och anstränga sig för att få tag på föda. Medan i Nya Zeeland så kan man ju ha stora mängder får på små ytor på grund av att man ger dem extra foder. Så att det är klart att det blir en kvalitetsskillnad på det. Det fermenterade köttet äter man gärna med den buljong som blir när man har kokat. Man gör en soppa av det. Och i soppan har man då i potatis som har kokts ut och kålrötter och morötter och rovor och lök som man kokar speciellt. Och sen blandar man det själv på tallriken till en soppa och äter. Den är mycket kraftig, den här soppan, och den är mycket smakrik och den är väldigt uppskattad. Här kan ni se den här soppan i detalj. Och det är naturligtvis också tjocka fettlager på själva soppan där som gör den extra kraftig och god. Annars är det inte ovanligt att man tar fram en helt torkad bog av så kallat körsbärskött och äter det rått då, som man skär i små bitar och har på bröd. Och det här är ju ett smörgåsbord, ett kallt bord som har blivit vanligt att vid olika bjudningar idag. Och körsbärsköttet är ju det mest populära och mest intressanta. Men man har ju också sill och man kan ha, som syns här, också grindvalsspäck servera till smörgåsen. Det här är kvällsmaten. Består ofta av smörgås, rågbröd gärna, hembakat. Och så har man pålägg. Och gärna då egentillverkad pålägg. Dels det här körsbärsköttet som man äter på smörgås. Men också olika syltor som man gör. Och leverpastej kan man ju också tillverka själv. Nu äter man ju inte bara kött och fisk. Utan sötsaker är ju också populärt och många kvinnor accelererar i att göra tårtor av olika slag. Och går man på en bjudning så brukar det finnas gott om tårtor att välja på. Och i riktigt stora bjudningar i form av bröllop och konfirmationsfester och dop och sådär har det lite karaktären av knytkalas. Så att många tar med sig tårtor och ställer på det här bordet. Så att det kan finnas väldigt många slags tårtor att välja på. Och man förväntas också äta det. Dessutom så har man ju olika andra bakverk som serveras. Här ser man goron till exempel och något sockerkaksliknande. Här är en klassisk sak som man får gärna på julbord precis som i Sverige, nämligen klenetter. Och de har ju väldigt gamla anor, klenetterna, och på Färöarna så är den sällan doppad i socker, så vitt jag har upplevt i alla fall. Utan det är mindre mängd socker på de här. Den är lite torrare i konsistensen. Men det finns en mängd olika recept helt enkelt som man kan följa. Och det här finns det säkert olika familjetraditioner och så. Men det är väldigt uppskattat, i synnerhet till jul.
att åka till Färöarna och äta mat, god mat, så kan, upplevde man nog på 60, 70, 80-talet som en absurditet. För det var inte någonting som lockade utlänningar när de skulle komma till Färöarna för att äta. Men under senare år, inte minst genom den här vågen av det nya nordiska köket, så har det uppstått ett stort intresse för den färöiska maten. Och inte minst tack vare några kockar då som anammade det här konceptet om det nya nordiska köket. Och nu finns det alltså restauranger som särskilt serverar till exempel restkött. Så det gör exempelvis restaurangen Rest som ligger i Torshamn. Och ni kan se på menyn där vad som finns att äta där. Man kan få rastfisk med talgsås, gattentalg. Och man kan få även andra fiskar som man har fermenterat. Eller en rätt som är gjord på rastkött, blodkorv och kålrot. Det här är ju välutbildade kockar, så det här är rätter som folk kommer nu i stora mängder till Färöarna för att uppleva. Så kallad gastroturism har blivit en viktig del av den färöiska turistnäringen, precis som på andra håll i Europa. Och det finns ju, ja, jag ser en meny från vad man kan äta på just den där restaurangen i Torshamn. Och där kan man få både grind och torrfisk, det vill säga det är sån här torkad grindad kött, chips. Och sen finns det olika fermenterade maträtter där som man kan få äta. Det är en meny därifrån. Och vissa, och det är, görs reportage om den färöiska maten och framförallt om den färöiska restaurangnäringen som har poppat upp. Och det intressanta är att det är just de här traditionella smakerna som den fermenterade fisken och köttet som man vill lyfta fram. Det är en egen smak och som det kan för många kan uppfattas som ovant, men som är intressant och spännande. Och har man ett öppet sinne så upplever man det också gott så småningom. Man delar färingarnas uppskattning av det. Det här är ju den mest kända av moderna restaurangerna, Kock. Så den har ju belönats med Michelin-stjärnor flera år i rad. Och det är nästan alltid fullbokat på den här restaurangen. Och folk beställer ofta en avsmakningsmeny när man kommer dit. Och det är klart en utmaning också att hitta rätt vin som passar till de här fermenterade rätterna. Sen har man ju också tillgång till skaldjur som är alldeles färskt och förstås någonting som de moderna kockarna kan göra intressanta rätter av. Det finns olika musslor och det finns havskräftor som man lagar olika rätter av. Öl, det är ju traditionella måltidsdrycken och umgängesdrycken, i synnerhet bland män då. Och det har man under senare år utvecklat och nu framställs en mängd olika smaker. Och det finns olika julölsorter och liknande. Det är två stycken dominerande bryggerier på Färöarna. Som Restorfs och Färjabjörn. Och det finns en lång rad olika ölsorter att välja på. Tidigare hade utlänningar ganska svårt att som kom på besök till Färöarna, alltså turister, att få tag på öl. För det var, såldes bara lättöl i vanliga serveringar och i butiker. Men nu har man mer avslappnade förhållanden till vilka alkoholhaltiga drycker som serveras på restauranger och barer och liknande. Den andra drycken som har varit viktig är snapsen.
Det är tidigare var det dansk kryddad snaps som var viktigt. Man fick inget systembolag på Färöarna från början av 1990-talet. Tidigare så var man ju tvungen att importera sin egen starksprit och vin också för den delen från Danmark. Och det var en speciell procedur det där man skulle ha. Och få bevisa att man hade betalat sin skatt och liknande för att kunna hämta ut alkoholen. Men nu har det uppstått systembolag, så nu finns det sådana runt om på öarna, och sen finns det också särskilda utlämningsställen dit man kan beställa sitt vin eller starksprit. Så vi får tag på det. Och det är också med en växande medelklass i Torshamn och så har det uppstått också whiskyklubbar och ett ökat intresse för olika slags vin och sådär. Man har vinprovningar och liknande. Och det finns också då på de här systembolagen människor som kan ge råd om vilka vinsorter som passar till vissa maträtter och liknande. Så det har skett en slags utvecklad alkoholkultur. Men fortfarande kan vi säga att starkspriten är viktig i umgänget. Och att få en bjudsut när man kommer in till ett festhushåll är fortfarande vanligt. Och man bjuder till bords med hjälp att bjuda på snaps och liknande. Och det, många turister upplever ju det som väldigt exotiskt. Fast vi hade liknande förhållanden i Sverige för 50, 60, 70, 100 år sedan. Här kan ni se också den stolthet man har för den färöiska maten idag. Även om det är inte så att man äter traditionella färöiska maträtter till vardags i många hushåll, så är man medveten om att det är en del av den färöiska kulturen, och väldigt många människor uppskattar när de väl får tillfälle att äta den. Och till olika fester av olika slag så är ju det färöiska traditionella kosthållet viktigt. År 2005 utfärdade man 2 frimärken med traditionella färöiska maträtter. Här kan ni se exempel på traditionell kost, och det är kötträtter som man visar upp helt enkelt. Och det görs ju till exempel små slags korvar av lammkött där. Så de är ofta ganska salta. De är alltså inte rökta. Medan lammskalle, det tycker man är trevligt att bjuda på. Och man äter sig in igenom en sån där skalle. Den som inte är van kan rygga lite för detta, men om man börjar väl äta så smakar det ju som lamm helt enkelt. Och det kan vara ett trevligt sätt att umgås på, att ha varsin lammskalle på tallriken och äta sig igen. Numera kan man också få, åtminstone sommartid, fermenterat kött, restkött på, som street food. Det finns gatukök som säljer detta. Och det är uppskattat. Det här gatuköket som jag tänker på, som har det här, flyttar sig runt lite grann på Strömmen. Det finns ibland i Torshamn, ibland i en del mindre bygder dit det kommer mycket människor. Så det här är ett tillfälle för turisten också att uppleva de här rätterna, som om man inte vill kosta på ganska dyra restaurangbesök. Ett annat sätt att få uppleva traditionell färisk kost, en ganska relativt ny företeelse, nämligen att man hyr in sig en kväll i ett hos en familj som serverar färisk traditionell kost. Man är ett litet sällskap då som kommer till den här, ofta en bondgård då. Och där tillagas och serveras olika färiska maträtter. Samtidigt som värden underhåller de besökare
öppna med att berätta historier som handlar om bygden dit man har kommit. Eller om man är en duktig historieberättare kan berätta gamla sägner och liknande. Det är ofta uppskattat att få uppleva den här färiska maten tillsammans med en god värd som vill ge gästerna en del av den egna lokalhistorien. Och det är en växande trend faktiskt att få vara med om detta. Ja, det här är en exposé som visar några exempel på hur den traditionella färiska kosten levt kvar fram till våra dagar och också fått en slags renässans. Dels med att man själva, färingarna, upplever att det här är ju något unikt, något speciellt och något som man vill slå vakt om. Det finns olika faktorer som bidrar till att man vill slå vakt om. Dels handlar det om den färiska identiteten och kanske färisk nationalism. Dels är ju den här ökade medvetenheten om att det handlar om lokalproducerat. Traditionell färisk kost är ju lokalproducerat och ekologiskt. Det är ju nyckelord som vi använder oss ofta av idag när vi talar om mat. Så det kan ju inte vara fel att äta. Och därför har man en stolthet för det. Så finns det andra faktorer som att många människor tvingades till att vara isolerade från sina hembygder under andra världskriget. De blev kvar i Danmark och kunde inte återvända när Färöarna var ockuperat av engelsmännen och Danmark var ockuperat av nazityskar, Tyskland. Och när de kom tillbaka till Färöarna efter kriget så ville de ju ha det som de hade lärt sig älska som unga och under uppväxten, nämligen den traditionella färiska maten som skiljer sig väldigt mycket från den danska. Så det bidrog till någon slags konservering av det äldre kosthållet, även om det blev möjligt att importera andra maträtter. Och också det faktum att många, i synnerhet män, befinner sig borta från Färöarna som sjömän under flera månader varje år. Och när de kommer tillbaka till Färöarna så vill de ju gärna att det ska vara så som det alltid har varit. Så man vill ju ha det som mamma tillagade, samma slags mat. Man vill ha någonting som man känner igen, som man vill hålla fast vid. Och det bidrar också till vidmakthållande av traditionella färiska matvanor. Det hindrar ju inte att det samtidigt finns en mängd nya maträtter tillgängliga genom och att det finns en mängd nya råvaror att laga mat av. Om man går in på ett större livsmedelsbutik i Torshamn så finns det i princip samma utbud av råvaror som du kan hitta i Sverige. Så att kosthållet har ju blivit mycket mer diversifierat, i synnerhet i Torshamn och bland medelklassorienterade människor. Men samtidigt, parallellt med detta, lever den traditionella färiska maten kvar. Och nu kan man ju också exploatera den inom turistnäringen och den här gastroturismen är en del av den moderna turistnäringen på Färöarna. Så ja, det är en kort men exposé, men kan i alla fall ge en viss inblick i hur det färiska kosthållet har sett ut och fortfarande ser ut på Färöarna. Och jag tackar för uppmärksamheten. Sen har jag listat några publikationer som jag har gett ut som handlar just om färiska matvanor.